unplugged. Отправили. Ja, klart. Det er bra. Ja. Vi kjenner du inn for dagen? Det kjenner jeg meg forberedt. Hva har du for forventninger? Jeg har ingen forventninger, men at ha kul. Och vinna. Och vinna. Vi varmar upp inför första eventet nu. Vilket är 50 burpees, 200 double unders, 100 kalorier rodd och ett 2000 meter skåd. 2500 meter run. För du skakar gött igång, gång i boll. Lite grann blivit till en big boss. Tickorna är runda som en big boss. Skjuter rader och de kallar det för stick-talk. Svartskallen blir min större, han har blivit en big boss. Big boss, big boss. När vi snackar då vi snackar bara real talk. När du snackar mannen snackar bara bitch talk. Vi går hela vägen ner till the real talk. Och det var fett jobbigt och jag har jävligt ont av allt. Jag kom trea, vilket jag är jävligt nöjd med eftersom att i sånt här endurance event så kom jag 2.8 i när det var kval och nu kom jag trea, så det är en grym förbättring eftersom det är min svagaste punkt i CrossFit. Så jag blev passerade i sista 50 meter sprinten i sista 50 meterna. Så jag skulle egentligen kommit två om jag inte blivit passerad sista 50 meterna. Jag hade inte mer att ge. Jag försökte sprinta med honom, men det bara krampade över allt så jag fick gå in i mål. Men jag kom tre i alla fall, så det är jag skitnöjd med. Nästa event är ett snatch ladder. Av en snatch och en hang snatch. Så det går från 60 kilo upp till 110 kilo. Och det kommer bli väldigt kul. Okej, så nu har vi precis kört snatch ladder och jag vann, vilket jag är väldigt glad över. Jag visste inte att jag skulle vinna, men jag kände på mig att jag skulle vinna. Då fick jag 100 poäng och det kan betyda mycket i sliten. Day 2 of 2. Event 3, så det näst sista eventet. Och det är tre runder av 2 rope climbs, 10 handstand push-ups och 20 air squats. Och sen så går man in i 3 runder av 2 legless rope climbs, 10 strikta handstand push-ups och 20 pistols. Mm.
kunderna gjorde dig saltig. Vi blev starkare så som spice. Allting vi tjänar vi delar på häften. Vi vet hur det känns inte ha något i hemmet. Och ljuset i tunneln var bilar i bränder. Jag lovar min mamma en Grammys på tvn. Och sen är det dags för att stänga ner scenen. Jag skickade raden av matchen med biten. Vi krigar i sträckan och kör hela biten. Och frågan är om Sverige kan hålla i sig. Agro, kaxi, struporna fyllda med laxi. Öga, felfri, jag tar min tid för jag peti. Taktisk, praktisk, gått genom Mickey, jag repi. Undvik, alltid, shunos som pratar för hastigt. Sista eventet är 3 minuter av först gör man 24 wall balls. Sen gör man 6 stycken ring muscle up, 19 box jump overs. Sen resterande tiden på de 3 minuterna så gör man så många hang clean and jerks med 2 stycken 24 kilos kettlebells som möjligt. Han vann, han kommer få 100 poäng, då måste jag få min 60 poäng på vinnaren. Och jag tror inte jag gjorde det. Fuck it, man. Jag hatar detta. Jag bara vet att jag vinner från början. Jag pallar inte med sånt. Ångest. Jag vann precis SM. Så fucking skönt. Ja, alltså, jag trodde jag halkade efter i detta eventet, men det var precis. Jag var så här nära att jag inte gjorde det, men du vet, jag sa det igår. Det var en kille som träffade mig i stan. Eller jag gick i stan själv och bara gick en runda, sen satte jag mig ner på en bänk. Så kom det 2 stycken såna kristna. Så gick de fram till mig så här bara: har du någonting vi vill be, som vi kan be för? Jag bara att jag vinner SM imorgon. Sen gick jag ner på knän och sånt mitt i stan och började be till Gud och sa att jag skulle vinna SM. Och vadå? Inget arbete, vadå? Nej, det tror jag inte. Nej, jag kommer gå i kyrkan varje söndag. Du mår coachen. Jag mår jättebra. Men vill du veta vad det betyder? VM i november. I Norrköping. Vi börjar på 3:e plats. Från måndagsklubben på 246 poäng. Där har vi William. Thank you.
Vi ger killarna en rungande applåd. Yes, då har vi precis haft prisutdelning och jag vann, vilket som är väldigt skönt. Det var det som var målet med den här helgen. Hur summerar du helgen? Bra, faktiskt. Hela vägen nästan. Förutom min slutet precis. Annars har det varit jävligt bra. Vi har varit i ledningen hela tiden. Har du lärt dig något nytt? Ja, absolut. Klart. Vad tar du med dig från den här helgen? Att inte slarva med saker som är lätta. Exakt. Jag tänkte precis säga det. Jag var tänkt att tack. Annars gjorde du ett jävligt bra jobb. Det ser bra. Det ser bra. Tack. Tack till alla som har följt med denna helgen. Så eftersom jag vann så betyder det att jag kvalar vidare till VM i november. Så hoppas vi ses då. Öga, felfri. Jag tar mig tid för jag är petig. Taktisk, praktisk.